Ja, välkommen då till det här webbinariet om havsbaserad vindkraft. Jag heter Karin Bengtsson, jag är lektor med inriktning ekologi och miljövetenskap här på Uppsala universitet Campus Gotland. Och jag kommer att fungera då som moderator under webbinariet. Det här är alltså det andra utav 3 webbinarier under hösten. Och det sänder vi ju här då från vindkraftskurs.se. Temat för det här webbinariet är alltså havsbaserad vindkraft. Den havsbaserade vindkraften den förväntas ju öka kraftigt. Åtminstone till för knappt 2 veckor sedan då regeringen avslog 13 vindkraftsparker i Östersjön. Så Havs- och vattenmyndigheten jobbar på planer för att möjliggöra då 120 terawattimmar utav vindkraft och har i ett förslag pekat ut 43 områden som lämpliga för vindkraft. Vi vill ju veta mer då om möjligheter och utmaningar med den havsbaserade vindkraften och vi undrar ju också hur det går med utbyggnaden och tillståndsgivningen. Så i webbinariet idag då berättar Lars Thomsson, samordnare Energiön Gotland och tidigare också nationell vindkraftssamordnare. Han berättar om möjligheter och utmaningar med havsbaserad vindkraft. Och så har vi Henrik Westander från Westander Klimat och Energi med oss. Som ger då en samlad bild av 93 olika projekt. Var de planeras och var de befinner sig i tillståndsprocessen. Som vanligt så kan ni deltagare då vara aktiva i diskussionen genom att skicka in frågor till de medverkande. Och det gör ni i chatten. Den ska synas på skärmen. Svara gärna också på de frågor som vi ställer till er. Och den första frågan som vi brukar ställa det är ju i vilken roll som du deltar i den här diskussionen. Och ni har olika alternativ då. Som ska synas på skärmen. Nu ser inte jag dem så jag hoppas att ni ser dem. Så varsågoda och välj och rösta. Så medan vi väntar på de här resultaten då så tänkte jag presentera våra föreläsare och övriga medverkande idag. Våra 2 presentatörer är alltså Lars Thomsson och Henrik Westander. Men Lars då, vi börjar med Lars Thomsson. Han har ju en bakgrund som politiker sedan 30 år tillbaka, både på kommunal, regional och nationell nivå. 2018 till 2022 riksdagsledamot och från 2011 till 2018 då som nationell vindkraftssamordnare för regeringen. Region Gotland driver nu projektet Energiön Gotland och samordnar ett 25-tal branschaktörer med fokus på vindkraft, elnät, stora förbrukare och statliga aktörer. Och där är då Lars samordnare. Henrik Westander har under de senaste 5 åren sammanställt statistik då om vindkraft. Henrik och hans kollega Vanja Kaufman har nyligen presenterat en helhetsbild till utredningen om havsbaserad vindkraft och en rapport om det kommunala vetot i sjöterritoriet till svensk vindenergi. Så vår tredje medverkande är då Liselott Aldén. Liselott är alltså universitetsadjunkt i energiteknik här på Campus Gotland i vindenergigruppen. Ja, då ska vi se vilka deltagarna verkar vara då. Och då ska det visas på skärmen. Vi måste kika på en annan skärm här för att se.
Då ska vi se att vi har 10% från statlig myndighet, typ länsstyrelse, 20% från kommun, region, 34% politiker, 25% företag, vindkraftsindustri och 14% lärosäten, alltså högskolor och universitet. Och sen har vi 2% intresseorganisation och en liten andel, 4% privatpersoner. Så nu vet ni vilka ni är allihopa. Ja, men då ska jag lämna över till den första presentationen. Och det är Henrik Westander som ska börja. Och då hoppas jag att det fungerar det här. Så varsågod, Henrik. Det är din Precis, som Henrik Westander och Vanja Kaufman, Westander Klimat och Energi, som är en del av en PR-byrå, en kommunikationsbyrå som heter Westander. Och Vanja och jag jobbar uteslutande med vindkraft sedan några år tillbaka. Så det vi har gjort, det är att vi har samlat information om 93 olika havsbaserade projekt i den svenska territoriala och ekonomiska zonen. Och för alla projekten så har vi samlat information om var de befinner sig i tillståndsprocessen, om de överlappar med andra projekt, vad de har för relation till förslaget till havsplanerna, befintliga havsplaner och nya förslag till havsplaner. Och så Försvarsmaktens yttrande, som ju blir speciellt intressant idag. Och så kommunernas ställningstagande i sjöterritoriet. Vad de har för anslutningsmöjlighet, om de har undersökningstillstånd och vad det finns för Natura 2000-tillståndsansökningar. Och så datum för olika steg i tillståndsprocessen. Exakt när man lämnar in ansökan och när det har skickats till beredning till Länsstyrelsen, etc. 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 Så det sammanställningen bygger på att man har samlat så mycket data vi kan om 93 olika projekt. Och så kommer den statistiska redovisningen först. Och detta är de 93 projekten som sammantaget skulle kunna producera 446 terawattimmar el. Och det kan jämföras med att Sverige använder cirka 140 terawattimmar om året i dagsläget. Och i zon finns det mest projekt, 58 projekt, 24 projekt i sjöterritoriet och 11 projekt som ligger både zon och sjöterritoriet. Och om man tittar på antalet terawattimmar så är det också i särklass mest i ekonomiska zonen, 356 terawattimmar, sjöterritoriet 69 och 21 terawattimmar i projekt som ligger i både zon och sjöterritorium. Och här är då hur de är fördelade på de 3 havsplanerna. Och det visar sig att Bottniska viken, de har 29 projekt i Bottniska viken, 45 i Östersjön och 15 i Västerhavet. Och tittar man på produktionen så är potentialen 144 terawattimmar i Bottniska viken, 253 i Östersjön och 53 i Västerhavet. Så på både antal projekt och deras möjliga produktion så dominerar Östersjön väsentligt. Hade vi delat in i 7 olika kategorier var projekten befinner sig, i vilken fas. Om man tar först till höger så är det 15 ansökningar som blivit avslagna, samtliga av regeringen. Och så är det 3 som har återkallat sin ansökan för att man förväntar att man skulle få ett kommunalt veto emot sig, och då återkallar man före den avslogs. Och så är det 5 som är i tidig fas, 26 som har ansökt eller anmält om undersökningstillstånd för bottenundersökningar, 24, men inte inlett samråd än. Och 24 har inlett samråd, men ännu inte ansökt. Och så är det 16 inlämnade ansökningar där det ännu inte fattats beslut. Och 4 beviljade ansökningar. Antal projekt i respektive fas. Och om man ser möjliga produktionen räknat i TWh i respektive fas så innebär regeringens
beslut att det är 131 terawattimmar som har avslagits, 7 terawattimmar som går bort genom att man återkallar ansökan, 167 potentiella terawattimmar genom att man inlett samråd och 128 genom att man skickat in ansökan som ännu inte är avgjord, och så 14 terawattimmar beviljad ansökan som har beviljats. Kommunala vetot gjorde vi en rapport om alldeles nyligen i sjöterritoriet åt Svensk Vindenergi. Och då är det 22 av projekten kräver 35 kommunala beslut. Och att det är 35 kommunala beslut beror på att en del projekt ligger i fler än en kommun. Och hittills så har 21 av de 35 kommunala besluten fattats. Och i 15 beslut har kommunen avstyrkt. I 6 beslut har kommunerna tillstyrkt och i 14 fall har kommunerna ännu inte fattat beslut. Och den samlade bilden är att drygt 70% av de kommunala besluten varit negativa. Och de verk som har fallit bort genom kommunala vetot hade kunnat producera motsvarande mellan 4 och 5 konventionella kärnkraftsreaktorer. Bara så man får jämförelsen på storleksordningen. Det är väldigt intressant med att Havs- och vattenmyndigheten har nu pekat ut 43 energiområden i sitt granskningsförslag till nya havsplaner som kom i maj och som ska läggas fram före årsskiftet. Så 43 energiområden, och samtliga de 43 energiområden har minst ett aktuellt projekt. Så att projektörerna har anpassat sig i hög utsträckning till var Havs- och vattenmyndigheten anser det lämpligt att bygga vindkraft. Och Havs- och vattenmyndigheten har delvis också anpassat sig till projektörerna, vad man har planerat projekt. Men det är en god överlappning mellan Havs- och vattenmyndighetens förslag till nya områden och de befintliga projekten. Och så hände ju det här. Det vill säga, det började med fredagen innan så hade SVT, Sveriges Television, ett långt inslag där Försvarsmakten sa nej till havsbaserad vindkraft i Östersjön och argumenterade mot det. Och på måndagen så kallade regeringen till presskonferens dagen innan amerikanska presidentvalet, så var det försvarsministern, miljö- och klimatministern och energiministern som höll en presskonferens med följande budskap. Att samtliga 13 ansökningar får avslag i Östersjön. Oavsett om det gått på beredning eller inte till länsstyrelserna så får alla avslag. Medan då flytande Poseidon i Västerhavet beviljas. Men eftersom den är flytande så kommer det att dröja. Eftersom det är väsentligt dyrare så kommer det att dröja längre innan det kan byggas. Och det betyder att, som jag nämnde tidigare, att 45 av de 93 havsbaserade vindkraftprojekten ligger i Östersjön. Av de aktuella havsbaserade vindkraftprojekten. Och av de här potentiella 450 terawattimmarna så ligger 253 terawattimmar, eller 56% i Östersjön. Och 19 av de 43 energiområdena som Havs- och vattenmyndigheten pekar ut i sitt granskningsförslag ligger i Östersjön. Och av de 333 potentiella terawattimmarna i de här energiområdena så ligger 177 eller 53% i Östersjön av den potentiella produktionen. Så mer än hälften av den potentiella produktionen skulle bortfalla om Östersjön helt stängs. Det har diskuterats lite huruvida man ska tolka regeringsbeslut som ett beslut avseende de här 13 ansökningarna eller som ett generellt stopp i Östersjön, bortsett från norra Öresund, där det fanns en formulering i ett annat sammanhang, ett dokument från Försvarsdepartementet. Men försvarsministern sa så här, att regeringen gör bedömningen att det skulle leda till oacceptabla konsekvenser för Sveriges militära försvar att bygga just de aktuella projekten i Östersjöområdet.
Och där är frågan om man ska betona just de aktuella projekten, de 13 ansökningarna, eller om man ska betona de aktuella projekten i Östersjöområdet. Och i så fall så är hela Östersjön stängd. Och det finns ett antal indicier på att man syftar på att hela Östersjön är stängd. Bland annat ett dokument från Försvarsdepartementet från februari 2024. Och detta ledde ju till kritik. Mikael Odenberg, som tidigare försvarsminister, tidigare generaldirektör på Svenska kraftnät, tidigare Moderaternas energipolitiska talesperson, tyckte att det var en energi- och näringspolitisk katastrof. FOI hade kritiska synpunkter i en intervju i SVT. Wind Europe längst ner till höger kom liksom en hård kritik mot den svenska politiken också i relation till EUs mål och utbyggnadsbehov etc. Och så kom SAG-chefen igår att våra sensorsystem klarar vindkraftverk till havs. Så att det har varit rätt mycket diskussion och rätt mycket kritik. Samtidigt så är det väl mer eller mindre uteslutet att regeringen skulle ändra uppfattning, åtminstone under den här mandatperioden, avseende vindkraft i Östersjön. Så vi ska gå in på sista bilden, eller kanske näst sista bilden, med konsekvenser. Först så ställde jag mig en fråga. Jag tycker om att laborera med sannolikhet och sannolikhetsbedömningar. Och en fråga det är ju, finns det havsbaserad vindkraft i svenska delen av Östersjön om 2040, 2045, 15-20 år? Om jag skulle gissa så är det svar ja. Med mycket stor sannolikhet ja. Men det kommer att senare läggas genom regeringsbeslut. Så att jag tror inte alls att det är stängt. Däremot så kommer det att senare läggas. Och 4 sådana här frågor. Vad händer nu med förslaget till nya havsplaner? Kommer Havs- och vattenmyndigheten att peka ut Östersjön som möjliga områden som man hade planerat? Eller kommer man att ta bort alla de områdena i sina förslag till havsplaner som man ska lämna senast december i år? Hur påverkar utredningen om havsbaserad vindkraft som ska lämna sitt betänkande 13 december, fredag den 13? Hur förhåller de sig till att halva utbyggnadspotentialen stängts? Och hur förhåller sig Svenska kraftnäts rapport om anslutningar för havsbaserad vindkraft som också ska lämnas i december 2024? Kommer de bara att liksom välja bort hela Östersjön? Och en annan intressant fråga det är förstås oppositionen, speciellt Socialdemokraternas position i frågan. För det indikerar ju hur det kan bli på längre sikt i händelse av ett regeringsskifte. Den sista punkten med hur påverkas vindkraften i övrigt. Och där är det uppenbart att det kommer bli mycket svårare för regeringen och Försvarsmakten att stoppa de aktuella projekten i Västerhavet. Och det kommer bli mycket svårare att stoppa aktuella projekt i Bottniska viken. Där Försvarsmakten inte är lika negativ. Det som Försvarsmakten har som i sin yttranden över projekten i Bottniska viken, det är att de säger att vi kan acceptera det här projektet under förutsättning att det inte byggs andra projekt i närområdet. Och om det byggs andra projekt i närområdet så vet man inte hur Försvarsmakten kommer att ställa sig till de olika projekten i södra Bottenhavet. Och så kommer det förstås också att påverka landbaserade vindkraften, att man måste, som Svenska kraftnät konstaterar, bygga mer landbaserad vindkraft när man stänger halva havet, eller halva havets potential. Jag har en bild till. Och det är de 10 återstående ansökningarna i ekonomisk zon, där det finns ansökningar som är inlämnade till regeringen och var de ligger till i tillståndsprocessen. En bedömning är väl att åtminstone Östgötasalt rätt snart kommer att få ett tillstånd. Precis med Kårahamn finns det redan en havsbaserad i Östersjön. Och med Kriegers flak så kan det också finnas söder om Skåne om Vattenfall beslutar att bygga i Östersjön. Nästa bild. Detta är ju kostnadsutvecklingen för havsbaserad vindkraft enligt IEA
International Energy Agency, deras nyligen publicerade World Energy Outlook 2024. Och det är ju det som är svaret, eller som är skälet till att jag tror att det kommer finnas vindkraft i Östersjön liksom om 15-20 år. För om man tittar på när man tar hänsyn till inte bara kostnaden för att producera elen från olika produktionsslag, utan också när man tar hänsyn till kostnaderna för elsystemet, vad det kostar extra för elsystemet att bygga ut olika energislag, så landar den havsbaserade vindkraften längst ner till höger under kostnaderna för vad man bedömer för solcellsutbyggnaden i EU. Detta är i EU-området. Så att man förväntar sig en kraftig minskning, fortsatt minskning av kostnaderna fram till 2050. Och i slutändan så tror jag att det kommer få betydelse. Det var den sista bilden, va? Ja, då tackar jag så mycket. Tack så mycket, Henrik. Då ska vi plocka in en fråga här som anknyter till Henriks presentation. Och den lyder så här. Regeringen har sedan september 2022 fattat beslut om ansökningar avseende 2373 havsbaserade vindkraftverk. De här skulle sammantaget ha kunnat producera ungefär lika mycket el som den nuvarande svenska elanvändningen. Frågan är då, hur stor andel av dessa verk har avslagits? Och då har ni 3 svarsalternativ. 92%, 82% eller 72%. Sen vill jag också påminna om att ni som åhörare kan ställa frågor i chatten till våra presentatörer. Och vi ska se om vi får in några resultat också från den där frågan. Men här har vi en fråga från en åhörare. Finns det grund för påståendet att regeringen vill stoppa all vindkraft? Vad säger Henrik framför allt? Alltså det är frågan om all vindkraft i Östersjön. Man beviljar ju andra projekt i havet. Och det är ju tveksamt utifrån de skrivningar som har gjorts, och Lars kan berätta mer om det, om man håller öppet för andra delar av Östersjön utöver de här 13 ansökningarna. Jag skulle svara att i dagsläget så vill man inte ha någon havsbaserad vindkraft i Östersjöområdet, mer än möjligen norra Öresund, där det finns 2 projekt väster om Skåne. Då har vi fått in svarsfrekvens för frågan här om hur stor andel av verken har avslagits. Och då var det 53% som trodde 92% avslag, 31% 82% och 16% 72%. Kommentar? Och rätt svar är ju 92% av verken. Ja. Man kan också notera att 92% av verken, det ligger väldigt, väldigt i linje med Försvarsmaktens yttranden historiskt. Vi har gjort sådana sammanställningar hur Försvarsmakten historiskt har yttrat sig över havsbaserade vindkraftprojekt i hela Sverige. Och där ligger det kring att Försvarsmakten motsatt sig 9 av 10 verk. Så att det ligger i linje också om man ser på nationell nivå. Tack. Vill Liselott kommentera? Ja, intressant. Jättefint att få siffror, mycket statistik att ta in. Det man frågar sig är ju, kommer man att kunna få igång havsbaserad så att den kan hjälpa till med den gröna omställningen i den utsträckning som man tittar på om man nu ska gå till ett fossilfritt samhälle? Kommentar, Henrik? Alltså det beror mycket hur man kommer att ställa sig till ett antal ansökningar i södra Bottenhavet och i Norrbotten. Där finns 2 projekt också. Det finns ju ett antal projekt i andra delar utöver Östersjön.
där regeringen kommer att få en ökad press på sig att godkänna och Försvarsmakten kommer att få en ökad press på sig att inte motsätta sig. Men i dagsläget vet ingen. Jag är säker på att Lars har mer att säga om det. Tack. Vi tar en lyssnarfråga till innan jag ställer en sån här gemensam fråga. Är alla projekt i den svenska ekonomiska zonen eller är fler projekt i flera länders zoner? Nej, alltså i Östersjön. Jag antar att det... Där finns det ju andra projekt i andra länder som bygger förstås. Så att svenska försvaret kommer att beröras också av andra länders utbyggnad. Ja, tackar. Då, innan jag släpper in Lars, men tack så hemskt mycket Henrik. Det kanske kommer fler frågor under resten av seminariet också. Men innan jag släpper in Lars så ska jag då ställa en tredje fråga här för er som är åhörare. Som förmodligen kommer att få ett svar under Lars presentation. Vilken målkonflikt är störst för vindkraft till havs enligt dig? Och då har vi 4 svarsalternativ. A. Försvarsmakten. B. Naturvärden. C. Kulturvärden. D. Sjöfarten. Och det här är då din tanke runt det här, du som lyssnar. Men nu vill jag säga då välkommen till Lars Thomsson att hålla nästa presentation. Då tackar jag. Lars Thomsson, gotlänning som ni har, till födsel och hedad vana. Kan jag få upp presentationen? Den ligger där. Gör den. Jag är samordnare för Energiön Gotland sedan ett år tillbaks, lite knappt. Det är ett projekt drivet av Region Gotland och finansierat. Men vi samarbetar med 25-tal aktörer, precis som presenterades tidigare, och ni ser den på bilden. Det är alltså alla stora projektörer runt Gotland. Det är elnätsbolagen, men även statliga myndigheter, så att vi har gott samarbete med Länsstyrelsen, Försvarsmakt och annat. Jag är beredd att prata lite om de saker som händer, för- och nackdelar och möjligheter och hot för vindkraft. Jag tänkte jag ska börja ut i den större bilden för att alla ska förstå. Jag tror det är många som missar den stora bilden. Alltså havsbaserad vindkraft, det är det som Europa hoppas på. Det är liksom det som är. Om ni ser på den kartan så ser ni en väldigt massa olika färgmarkerade områden i Nordsjön och runt Storbritannien, Irland, Östersjön. Det är alla vindkraftsplaner i olika stadier beroende på färgerna. Och drivkraften för det här är ju väldigt tydlig. Dels så är det ju så att klimatomställningen bara rusar på. Vi behöver gas på och inte bromsa in vår omställningstakt. Men det är ju också oberoende av att bli fri från Rysslands energiförsörjning som är helt centralt. Och den tredje faktorn är att vi måste ha en elproduktion som är konkurrenskraftig i priser, som gör att Sverige kan behålla sitt försprång med billig el som vi har nu och haft under lång tid. Och då är det så att det faktum som finns, som när man ser på helheten, det är att det finns de här ytorna tillgängliga, nämligen Nordsjön och framförallt Östersjön. Det är de 2 stora ytor som finns tillgängliga överhuvudtaget för att bygga det här. Om man då zoomar in till Östersjön, som har varit väldigt aktuellt, jag kommer tillbaka till det beslutet, så kan man ju konstatera att alla länder runt Östersjön bygger vindkraft och planerar för vindkraft, precis allihop. Utom kanske just nu då Sverige som stänger sin del av det. Det är ju så väldigt tydligt utifrån den geopolitiska situation vi har nu att både det militära försvaret och energiproduktion måste expandera båda två. Det är inte minst kriget i Ukraina som vi följer väl allihop visar ju att det är ju energisidan, energiinfrastrukturen som blir ett jättetydligt mål. Så att ska man ha en totalförsvarsförmåga så finns det liksom ingen att välja på. Utan det är samexistens. Något annat finns inte på banan. Det tror jag den flest förstår. Möjligen med undantag av någon regering.
Om man då zoomar in på Gotland. När jag zoomar in så kan ni se den här ellipsen runt Gotland. Nu är tabellen väldigt liten. Fram till då för knappt 10 dagar sedan så var det alltså 17 projekt på väg runt Gotland med 120 terawattimmar i produktion. Det är nästan hela Sveriges elförbrukning idag. Och vi, Gotland, har ju sett fram emot att vi ska bli ett nytt Norrland. Det vill säga att vi ska kunna få en riktig boost av det här och få ett överskott på billig förnyelsebar el som då kan generera väldigt mycket utveckling. Och det är klart 120 terawatt är enormt mycket, det kommer inte Gotland behöva. Idag använder vi alltså bara 1 terawatt och på sikt kanske en 4-5 terawatt någonstans där. Och det vi akut behöver göra just nu och planer är skarpa på, det är ju att ställa om en cementindustrin som kommer att öka sitt behov av el med 5-6 gånger. Och det är att ställa om färjetrafiken till förmodligen vätgasdrift, vilket också kommer att behöva en terawattimme el i grund och botten. Så det vi också hoppas på är givetvis i följd av det här, om det har kommit till stånd och kommer till stånd, det är fler andra gröna investeringar som liksom kommer som en följdeffekt. Vad kan man då tänka sig framåt? Jo, det finns ju mycket möjligheter och mycket utmaningar med det här med havsvindparker överlag. Jag tycker man ska vara ärlig med det. Det är aldrig någon utveckling som bara har plus och enkelt. Det här tycker jag är den intressantaste. Om vi gör det som alla andra länder i Europa gör, nämligen satsa på en kombination av havsvind och vätgas, så bygger vi ett väldigt resilient och redundant energisystem som kommer att klara effektförsörjningen väldigt väl också på förnyelsebar energi. Och om ni ser kartbilden så är den gröna sträckan alltså planerade vätgaspipelines och den röda sträckan är mer illustrerade elkablar som är under planering i Östersjön. Det här vindkraften till havs öppnar i praktiken för vätgassamhället. Det är liksom det som är nyckeln för att komma vidare kring vätgassamhället. Och det gör ju att vi behöver en väldigt stor ny infrastruktur i både Östersjön och Nordsjön. Och det är faktiskt en av utmaningarna. Ska jag kommentera det beslutet som då kom den 4 november. Och det är klart att det här kastar mycket på omkull av det vi har tänkt förut. Det är självklart att ett sånt här besked i grund och botten kräver en samsyn och kompromiss mellan försvarsmakten och energiintressena. Det förstår alla. Så att det gäller ju inte att negligera försvarsmaktens synpunkter. Men noterbart är ju väldigt tydligt att det handlar inte om teknik. Det handlar mycket mer om vilja och kompromisser. Tekniskt så går det här att lösa. Det har alla andra länder visat. Det visar FOI, det visar Saab och andra. Så att det finns möjlighet att göra det. Den synpunkt som försvarsmakten får fram som är korrekt, det är ju det som de kallar i presskonferens rådighet. Det vill säga att man samexisterar och sätter militär utrustning på civila anläggningar. Det finns inte några regleringar, inte i Sverige och inte i andra länder heller. Det behöver verkligen komma till stånd. Men i grund och botten handlar det bara om politisk vilja, skulle jag vilja påstå. Effekterna är ju extrema. Förutom det Henrik nämnde så blir det också en väldigt käftsmäll för hela branschen. Och framförallt för svensk energipolitik. Så det är, om man ser på talen som vi ändå tackar nej till de 13 besluten, så är det ungefär 500 miljarder svenska kronor i privatinvesteringar som Sverige tackar nej till. Jag tror aldrig att det finns ett sånt mer drastiskt beslut från någon svensk regering genom historien. Noterbart som också är tydligt är ju att ungefär, och det är min uppskattning utifrån att prata med projektörerna, ungefär 500 miljoner har man lagt i utredningskostnader för de här 13 parkerna tillsammans. Dem kastar man ifrån. Det är alltså förlorade pengar. Och det där gör ju
väldigt tuff signal till vindkraftsbranschen, och jag som pratar med dem dagligen, just nu tänker alla och funderar på, ja, ska vi lämna Sverige helt eller ska vi bara pausa och vänta på bättre tider? Det är den stora frågan. Effekten i övrigt är också tydlig att när man stoppar 130 terawattimmar så är det ju dagens produktion ungefär, och man stoppar ju dem i södra Sverige, och det gör ju att södra Sverige har verkligen varit i chock, inte bara vindkraftsbranschen och sen dessutom industrin då. För i praktiken så innebär det här att man permanentar höga elpriser i område 3 och 4 i 15 år framåt. Och det finns nämligen ingen plan B. Från 2040, om man eventuellt skulle lyckas bygga kärnkraft, så är den inte på plats från 2040. Och det är därför industrin är så förskräckt över det här beslutet. Och totalt sett så riskerar givetvis att bromsa industrietableringar och klimatomställningen totalt. Men jag går in på lite djupet, lite mer på några få utmaningar som är tydliga för vindkraftsparkarna. Så är det ju att de här enorma stora effekterna som vi pratar om både i Nordsjön och i Östersjön, bilderna kanske är lite otydliga med den bilden till vänster, en skiss på den senaste utredningen på det effektivast möjliga elnätet i Nordsjön och så den till höger vätgasnätet. Det kräver väldigt stora grundinvesteringar i infrastruktur, och det här är dyrt. Ingen tvekan om det, och det är framtunga investeringar. Så det kräver att man får en riskdelning mellan EU, mellan de olika nationerna och energiexploatören för att det här ska lyckas. När vi ligger där i infrastrukturen, då kommer det här bli en väldigt effektiv produktionsmetod. En annan utmaning för svensk vindkraftsindustri, det är ju tillståndsprocesserna i sig. Det finns många parallella tillståndsprövningar, 5-6 ibland på varje projekt. Man ska pröva en miljöbalk, kontinentalsockeln, Natura 2000, ekonomisk zon, koncession för ledningsrätt och någon till. Inför området territorialgränsen då, till exempel det som övre bilden visar RAN, där har man en vetoprövning som Henrik visar att det är många som säger nej till. Det som är intressant här, det är ju att regeringen tar det här beslutet ungefär en månad före den 13 december när de ska presentera en ny modell, och jag vet ju vad slutresultatet i den blir, för att man kommer att gå från dagens öppet dörr till en anvisningssystem, och då har man också förslag hur man ska hantera den befintliga parkerna. En annan utmaning, näst sista bilden, är ju omfattningen på alla utredningar. Jag tog här ett exempel för RAN som ligger utförs lite på Gotland, OX2, och det är ett annat bolag som jobbar med samma område. Här har vi haft ett samrådsyttrande, där visar vi på 14 olika utredningar. Några tusen sidors utredningar. Det här är väldigt tidsomfattande och det är väldigt dyrt. Det är därför det blir 500 miljoner som man kastar ifrån. Sen är det så att vilken utmaning som är mest störst per park, det varierar helt beroende på var den ligger. Ibland är det fåglar, ibland är det närhet till Natura 2000. Sjöfarten påverkar definitivt med sin farledsstråk. Sen är det väldigt tydligt när man ser projekten att väldigt ofta går faktiskt det att vända miljöutmaningar till att bli positiva. Flera av de här projekten har som mål att bli miljöpositiva, det vill säga att man tillför mer positiva värden än de negativa värdena. Och det gör man oftast i en kombination av odling vid parken i havet. Man ser till reveffekten av alla fundament, och man har en vätgasproduktion som kan göra att vi storskaligt kan syresätta Östersjön igen. Det där totalt sett blir ju en positiv miljöeffekt, inte negativ. Sist bilden, om man ser till allmänheten, det finns mycket saker man kan givetvis resonera kring allmänhet, men det här tror jag är ändå det som de flesta känns i magen. Det här visar precis en halvö utför Slite som heter Asunden, fantastiskt fint rakfält. Om ni ser väldigt noga efter på den där lilla bilden där, längst ut så där ligger nästan 2 mil ut ligger den planerade RAN och Pleone.
Syns knappt, men det här är det folk har åsikt om, nämligen utsikt. Det kan värderas i stor hela i förhållande till säkerhet, och energiförsörjning är egentligen väldigt underordnad aspekt. Men i allmänhetens ögon så är det ändå en av de största, ska jag vilja säga. Och med det så rundar vi av på frågan. Tack så mycket, Lars. Får vi någon kommentar av Liselott kanske? Ja, intressant här också att få det här serverat på så här sätt. Det som jag slås av är ju att du har gjort ett överslag här på vad de avslagna parkernas kostnad ligger, och det är ju enorma summor. Och då undrar jag ju, finns det en annan process som man skulle ha kunnat gjort det här på ett annat sätt, så att man kanske inte behöver ta fram allting innan man vet om man kan gå vidare? För det känns ju som ett slöseri. Absolut finns det en sån process, och den här utredningen om tillståndsprocesser till havs kommer att presenteras den 13 december, och de har ju en given process hur man ska gå vidare med befintliga parker och hur man ska göra en process mot Försvarsmakten så att man hade en övergång och kunde välja att släppa fram vissa. Så att, det här beslutet kommer ju som en chock för hela branschen, att man klumpar ihop 13 parker med en och samma argumentering som verkligen inte håller, och man skyller i praktiken på att man ska kunna se Kaliningrad. Om man går tillbaka till kartan så kan man säga att 3 parkerna kan man huvudtaget inte se Kaliningrad, för det ligger Gotland emellan. Så det är lite obegripligt beslutsgången. Ja, vi får ju verkligen hoppas på att det kommer till en tillståndsprocess som ser till att man inte behöver lägger en massa medel som man slänger i sjön på det sättet. Då ska vi ta era svar på den här fråga 3 då. Vilken målkonflikt som är störst för vindkraft i havs enligt dig? Och då har vi 71% har då svarat Försvarsmakten, 24% naturvärden, och sen har vi kulturvärden och sjöfarten har respektive då 3% båda två. Och då har det kommit en eller åhörarfråga som kopplar väldigt mycket till det där, tycker jag. Det är om vindkraft då ställer till det för försvaret. Vad händer om länder österut bygger vindkraft i havet? Kommer inte det att störa Sveriges försvar också? Svaret är enkelt, ja. Det står på samma sätt. Vi har ett samarbete mellan Östersjöns 4 energiöar, alltså Bornholm, Åland, Ösel och Gotland. Och jag ser ju vilka väldigt stora omfattande planer de har i Estland och Lettland och Litauen, framförallt Estland. Och bygger du där så får du samma effekt fast på närmare håll. Så att om det här har varit ett tekniskt problem så är det ju bara Sverige som själva stoppar vår del av Östersjön. Alla andra kommer nämligen att bygga på. Jag pratar nu med senaste experten som bygger i Polen och visar hur mycket de hänger på vad gäller sensorsteknik i den parkerna just nu som ligger betydligt närmare Kaliningrad. Så att, effekten blir bara stopp i Sverige. Ingen annan kommer att stoppa. Tackar. Jag tänker att vi kanske går vidare med gemensamma frågor. En öppen diskussion, öppet samtal mellan föreläsarna, Liselott, och då svar på frågor utifrån vad ni har skickat in i chatten. Då har vi en fråga här. Hur ser möjligheterna till havsbaserad vindkraft ut som kan hantera energibehovet i SE4, alltså södra Sverige? Där finns det största behovet idag. Man kan, ja. Där är det, och det knyter an till en annan fråga. Finns det något kommunpolitiker i södra Sverige kan göra? Var en annan fråga som kommer på platten där nu. Det är en sak som är helt förbisedd. Och det är hur man ska fördela fastighetsskatten.
För regeringen har annonserat att, och det har att göra med detta, att det är 2 parker väster om Skåne som är potentiella. Alltså dels Valgrundet utanför Landskrona och dels Skjollen utanför Barsebäck. Så det finns 2 parker i elområde 4 och plus ytterligare en som berör utanför Halmstad, Falkenberg, som också ligger i elområde 4. Där regeringen har sagt att man ska plocka in fastighetsskatten och sen ska man fördela fastighetsskatten till Sveriges kommuner. Och då finns det 2 olika sätt att fördela, varav den ena innebär att kommunerna får mycket mindre pengar och den andra att kommunerna får mycket mer. Och den kan man påverka om man är kommunpolitiker eller politiker överhuvudtaget i södra Sverige. Att man verkligen får fastighetsskatten som den aktuella parken genererar. Och inte att det sker någon annan fördelningsgrund, att man fördelar per megawatt till all vindkraft i Sverige. För i så fall så går det väldigt mycket till befintlig vindkraft som inte betalar så mycket fastighetsskatt längre, men de får en stor del av ersättningen ändå. Så om man vill, vi räknar ut att för en av parkerna där nere så får kommunen 3 gånger så mycket de första inledande åren om man fördelar fastighetsskatten utifrån hur mycket fastighetsskatt som faktiskt genereras av den nya vindkraftsparken än om man har en annan fördelningsmodell. Det är jättetekniskt, jättetråkigt, men oerhört viktigt om man ska på kommunal tillstyrkan. För det är ju det som är problemet. Det räcker ju inte med Försvarsmakten. De sa nej i Hudiksvall. Hudiksvalls kommun sa nej ett par veckor sedan. Västkustprojekten, där Försvarsmakten kan vara positiv till vissa av dem, kan också säga nej. Alltså kommunerna i de projekten. Så man måste ge kommunerna ett omfattande stöd om man accepterar vindkraft i egna sjöterritoriet. Och då blir det jätteviktigt hur man fördelar fastighetsskatten. Tack. Lars? Nej, men, om jag citerar Mikael Odenberg, då före försvarsminister och generaldirektör i Svenska kraftnät som är väl insatt på båda de här sidan av frågeställningen. Det här är ju på gränsen till självskadebeteende. Alltså SE4 är ju den som har absolut högst elpris och samtidigt så är det en hel del av den kommunalpolitiken som säger nej till ny vindkraft runt kusten i SE4. Så att allting i ett energiområde bygger på att man har balans mellan produktion och konsumtion. Det är liksom det som är grundtanken med det här. Och jag kan säga att de svar som jag har hört bland annat från statsministern i Agenda att ja, men vi gör så mycket annat som kommer att hjälpa där. Nej, det stämmer inte. För alltså problemet är ju att det är så otroligt stora effekter som vi har tagit nej till i södra Sverige. De andra som vi kan öppna för, ja det kanske öppnar där det finns mycket yta på land, till exempel i norra Sverige, men då har man en överföringsproblematik. Så att genom det här beslutet, om det kommer att stå sig fullt ut, tycker jag faktiskt inte tror det gör. Jag är precis lika optimist som Henrik kring att det här faktiskt löser sig på sikt. Då blir det annars, det blir permanent högre elpriser i södra Sverige, i 4 framförallt, men även delvis i 3, vilket är förödande. Det har kommit en fråga som är ställd direkt till dig här. Lars, du nämner att utmaningarna inte är tekniska. Andra länder har lyckats. Kan du ge exempel på vad du tycker att andra länder gör? Vad de gör rätt när det kommer till expansionen av vindkraft? Den havsbaserade då. Nej, men det andra gör är att man sätter sig i samrum, några få tekniskt kunniga, försvarsmakten i det landet och exploatörerna och pratar ihop sig. Det finns en del konfliktytor kring vindkraft, så är det, som är hemliga som man inte kan prata öppet om. Men man kommer överens om en modell och vad som är en rimlig kompromiss. För det är också så att sätter du sensorer, sätter du drönare både till luft och under havet i parkerna, så får man också en bättre försvarsförmåga. Alla vet att militärförsvaret har ett win-win-upplägg med det här. Så att det är inte bara nackdelar utan det är också fördelar för militärt försvar. Men nyckeln för att lyckas med det är ju att man sätter sig i samrum och försvarsmakten får ett uppdrag från nationell politik i det landet att lösa samexistensfrågan. Och då går det tekniskt.
Mm. Någon mer kommentar till det? Nej. Ja, lite snabbt. Det här med samexistens och dialog, det är ju en kärnpunkt i det här, och det har ju gått fram och tillbaka. Det har varit svårt från och till med militären, inte bara på så sätt utan även hinderbelysning och andra tekniska delar, och där får vi ju verkligen hoppas att man kan sätta sig i samma rum. Och jag fyller på en sak, för just nu så pågår det ju inte bara det här negativt som hände för 10 dagar sedan, utan det pågår också en hel del tekniskt samråd med Försvarsmakten. På Gotland så har vi ett projekt som just har fått testpilotpengar från Innova med att lösa samexistensfrågorna med Försvarsmakten, där Försvarsmakten är med. Det finns ett annat länsstyrelseprojekt där Försvarsmakten, Energimyndigheten och Länsstyrelsen på Gotland sitter i samma projekt, och Region Gotland är med, där vi ska också jobba med samexistensfrågor. Så Försvarsmakten är ju inte en liten fågel, utan det är väldigt många spridda åsikter. Många jobbar ju och säger att det här kommer att gå att lösa. Men det övergripande har än så länge varit tvärnej till samexistens. Det har kommit en fråga här som du lite var inne och rörde, eller som kanske det var Henrik. Och det är på hur ni ser på förutsättningarna då att landbaserad vindkraft skulle kunna ersätta det här bortfallet. Ni berörde det lite smått, vet jag här. Och det kommer ju att bli ett ökat tryck på att få ner andelen veton genom incitament till kommuner, bygd och närboende. Och det kan man ju skruva upp tills man verkligen får kommunal tillstyrkan. Så att det kan komma ett förslag nu och sen kan det skärpas nivåerna. Man måste, och speciellt i elområde 3 och 4, hantera mycket mer stöd till kommuner, bygd, närboende för att få igenom vindkraftsutbyggnaden. Det är nästan inget i elområde 3 och 4 som väntar på investeringsbeslut, utan alla tillståndsgivna parker eller nästan är norra Sverige. Och det måste fram fler kommunal tillstyrkan och sen tillståndsbeslut i elområde 3 och 4. Och regeringen kan påverka det väldigt enkelt genom att höja ersättningsnivåerna eller intäktsdelningsnivåerna. Om jag kommenterar i stort så är det ju helt klart så att vindkraft på land kommer att bli ännu mer tryck på det, ingen tvekan om det. Däremot så kommer det inte att finnas alls de effekterna och få, för det är så pass små ytor man kan komma loss med, för det är så mycket motstående intressen på land. Om man går till Gotland så är det väldigt tydligt att just nu säger Försvarsmakten nej till etablering och till och med generationsskifte på Gotland också. Och det blir en helt orimlig situation, för vi måste klara driftförmåga här. I värsta fall vid krig, då kommer det först som händer det att man kapar kablarna. Så då måste vi ha lokal produktion i kombination med reservkraft och lagring. Och då måste vi alltså släppa fram vindkraft på Gotland i ökad omfattning. Så att, men det är liksom... Det är en faktor 10 liksom på Gotland, är otroligt mycket mindre i förhållande till det som kan vara runt om, för ytorna är begränsade. En kommentar till här, det är att Försvarsmakten har inte längre uppdrag att verka för samexistens. De har ett uppdrag varje år tidigare, och de fick ett uppdrag i februari 2022 att möjliggöra 120 terawattimmar havsbaserad vindkraft tillsammans med 8 andra myndigheter. Men det uppdraget löpte ut när Energimyndigheten la sin rapport i mars 2023. Så upphörde, och så var det Havs- och vattenmyndigheten som tog över processen. Så Försvarsmakten har inget uppdrag att möjliggöra. Det finns en gammal skrivning i förordningen till Försvarsmakten, men den handlar om att möjliggöra en viss vindkraftsutbyggnad fram till 2020. Alltså passerat. Så att det är ett sätt att styra. Till exempel kan regeringen be Försvarsmakten prioritera bättre. Var är det absolut värst för både hav och land, och var är det mindre dåligt eller till och med acceptabelt? För det är samma sak på land. Att Försvarsmakten, det ena exemplet efter det andra där Försvarsmakten tidigare sagt ja, nu ändrar sig på samma område och säger nej. Och så länge de inte har i uppdrag att främja den fossilfria elproduktionen,
Så ja, de har inte i uppdrag att göra det på samma sätt som de hade tidigare i regleringsbreven till myndigheten. Det finns någon som undrar också om regeringens utredningar inför det här tråkiga beslutet nu då, om att avslå 13 parker, om utredningarna finns tillgängliga att läsa. Besluten finns tillgängliga, men det som Lars har samma motivering på alla besluten. Jag har inte läst alla, jag läste 4-5 av dem och det var identiska formuleringar. Så det är inga utredningar, utan det är en standard som man använt på, om inte alla så nästan alla. Jag läste 4-5 av dem, de ligger på regeringens hemsida. Tack så mycket. Jag tror det börjar bli dags att runda av. Tackar så jättemycket för medverkan, för intressanta presentationer och för frågor som har kommit från deltagarna. Och om ni har ställt frågor nu som inte har hunnit bli besvarade så kommer vi att be föreläsarna att svara och lägga ut på vindkraftskurs.se, så att där kan ni läsa i så fall. Men jag tror vi har faktiskt klarat av de flesta. Det kan ha kommit fler nu. Vi vill också be er tipsa om till kollegor om det här och tidigare webbinarier som går att hitta då på vindkraftskurs.se. Det blir alltså ett till webbinarium i höst, 12 december. Och då kommer fokus att vara på incitament och acceptans för vindkraft. Det finns alltså mer information på vår hemsida då, vindkraftskurs.se, och om du inte tidigare har läst den här onlinekursen så passa på att göra det. Det går också att få ett diplom efter att ha svarat rätt på olika testfrågor. Så kolla informationen på hemsidan. Och återigen, tack så mycket. Ses den 12 december.